tack. Vi gjorde vårt bästa. Jag tycker vi förtjänade mer. Vi lyckades sätta. Vi gjorde det fantastiskt bra fram tills de här resultaten. Och det är sånt som händer. Jag menar, vi ville till VM, vi förtjänade VM. Vi kommer inte till VM. Så det är bara att gå med huvudet högt och med stolthet. Det kändes stabilt. Jag var ganska säker på att jag skulle sätta en till. Och i och med att de blir irriterade och liksom... Det blir det ju, det är normalt. När du får ett mål emot dig, det blir jobbigare ju. Men de lyckas göra 2-2 på kontring. Alla tre målen var på kontring. Det är det de är bäst på. Vad säger de, Ronaldo? Hur ser du på din egen framtid i landslaget? Positivt, mycket positivt. Ja. Vi kör bra. Absolut. Jag såg förbundet har gått ut och sagt att de pratar med Erik då inför förlängning. Ska han fortsätta? Vad är det han tycker jag? Vad är det han gör så bra med? Jag tycker han har gjort det bra. Det har ändrats lite under vägen. Från början, när allting gick bra, tills kritiken kom in. Då är det en vanlig sak, hur man tar kritik. Det där har jag gått igenom. Men alla lär sig, alla vänjer sig och alla anpassar sig. Och så är det med Erik också. Och för mig han har gjort det fantastiskt bra. Jag har inga konstigheter med han och jag ser fram emot att fortsätta jobba med Erik. Så jag ser ingen annan tränare som kan ta över. Vi har gjort det bra. Jag menar, vi tyvärr mötte vi ett lag som var bättre än oss. Inget snack om saken. Portugal är bättre än Sverige. Det är bara insett fakta. Men vi har gjort det bra och tyvärr mötte vi Portugal. Samtidigt gjorde vi det bra. Vi kunde gått vidare, absolut. Vi gör det. Det är bara ända resan från Brasilien. Eller till Brasilien till en annan destination. Frankrike är ju din scen, eller hur? 2016. Ja, får vi hoppas. Han är bäst på det, kontringar. Du ger han tre kontringar, han gör tre mål. Han kunde gjort ett fjärde också. Så. Men det hade vi koll på. Det är bara det. Jag tror vi blev övermodiga efter 2-1 målet och sen blev vi straffade. Vad sa du som kapten? Vad kan man säga? Det finns inte mycket att säga. Det viktigaste är väl att jag stannar här. Så att ni skriver imorgon att vi gick förbi.